Nei, Mikael Svian, jeg fikk meg Milwaukee pack-out-systemet, og jeg er sikker av alle løkter. Dette her er en god skip, helt og vel skille et lån, og det er jo ikke skjønt. Vi tog, eneste var at jeg fikk kjørt av livet, tog at kjørt av leierdagen, og så har jeg kvillet det, og så har jeg arbeidet lukket så igjen. Men nå er det alltid leierdagen, så nå får jeg å bytte å gjøre på det. Og som senere så visste jeg at jeg kopier av den, men man svarte ikke ordentlig. Så nu är alla jag visar till att synd är bättre. Jag kopierar den. Det är det här. Och samma det. Det är det här. Det är det laj jag har. Och sen måste jag lägga rätt in i motor. Och där. Så kopierar jag då. Den formen. Som man har haft. Eller som man har. Så hvis man har, som vi har här. Att jag har tidigt att här är bilån. Så lägger jag det bara på en platta och kör runt om så blir det akkurat lik. Så det är hänt till såret som det är. Det kan jag spruka två skäl andra, men det kan vi säga när det är för. Det är nu att lägga för att få en tjockare platta av här så det är helt bättre. För att skruva sig här. Beslöjen, ja. Arman kopierar det här. Vi kopierar någon. Så vil det seie ut vid stikksegene, tog at annars så vil det så øyelig tungt å komme kjøkken, så kommer jeg å standa ned på freseren, og det vil jeg snu, det er øyelig støv. Så først vil det seie ut. Hvis det var så fra seg, hva er det her, som det er vi her og her. Jeg har tvær blodjanter. En til funkt arbeid, og en til grovt arbeid. Dette er grov arbeid. Hvis jeg kan eisen bruke til funkt arbeid, så skal han bare spurske stvaren. Leis. Nu är det kopierat. Men hålen måste jag finna att kopieras. Det ska gå i här. Det är bara mest av det. Och så båda fyra. Det var dårlig massivt og godt. Slår til å skru av. Bare kopiere. Kopier den i årene i dag. Så kan man bruka kopiatene. Så er det hent an på.